Vad gör du, Åsa? Jag ska fylla en vattenballong med vatten. Okej, spännande. Ja, så nu ska vi se. Det händer något. Så. Fin. Nu ska vi knyta, får vi se. Vad ska du göra med den nu då? Den här ska jag lägga in i frysen. Okej. Vi får se om det händer något spännande.